så ska vi undersöka hur det går för er i temat luftdebatten. Vad har ni gjort för någonting? Vi har gjort olika experiment och vi har testat om olika saker kunde flyta. Utställningar har vi haft, vi testade med diskmedel. Vi testade om olika saker kan flyga. Vi har arbetat med syre och koldioxid, att vi behöver syre för att överleva.